TV-fabriken lördag. Vi kommer att avslöja en av Sveriges största journalister som... Ja, du har ju faktiskt hållit på och fipplat med mobilen när du kör och sånt där, Janne. Det är inte bra. Är det det du ska avslöja? Alltså? Ja, men har du rent mjöl i påsen? Ja, det får du i så fall lägga ner lite jobb och kolla. Så att det säger man ju inte. Vi har spelat in TV-fabriken här i TV-huset i Göteborg. Vad tyckte du att det var? Jag tycker det var kul. Du ställde bra frågor och vissa frågor återkommer ju i stort sett alltid bland journalister och sånt där. Nej, men jag var lite ängslig att nu kommer det vara de här frågorna som alltid ställs. Men du ställde en del andra frågor som andra inte har gjort, så att det gillar jag. En tur. Ja. På lördag hör du TV-fabriken där poddar finns och gäst är ju då Janne Josefsson. Då får man också höra vad vi ska göra sen. Titta på det här. Säg. Titta på det. Vad jag ska göra sen. Ja, absolut. Det ska du få reda på. Det har du fått reda på. Så att det kommer tittarna eller lyssnarna eller vad det nu är att få höra. Ska titta in i kameran.